Välkommen. Välkommen. En duell alltså mellan Jonas Sjöstedt och Jan Björklund. Det har aldrig kommit så många flyktingar som har kommit nu, och därför ställs frågan på sin spets. Hur ska vi få alla flyktingar som vi tar emot i arbete? Nyligen i dagarna kom det en uppsats eller en rapport som visar att i vissa invandrartäta områden så är arbetslösheten 70%. Trots att vilken regering än har haft så har de talat hela tiden om att det här ska vi bryta, men vi har inte gjort det. Men nu höjs rösterna för radikala åtgärder, både vad det gäller arbetslagstiftningen och sänkta löner. Jan Björklund, du anser det. Varför? Därför att det är bättre att man får ett första jobb, även om lönen är lite lägre, än att man är i utanförskap och arbetslöshet och tvingas leva på bidrag. Och det är två grupper egentligen. Du nämnde bara nyanlända invandrare. Vi har också gruppen väldigt unga personer som hoppar av gymnasiet, ofta grabbar, 19, 20, 21 års åldern. Här har vi drivit upp ingångslönerna i Sverige till högre nivåer än i något annat europeiskt land, men vi har också en mycket hög ungdomsarbetslöshet. Och det som förenar de här båda grupperna, ungdomar och nyanlända, är ju att de behöver få ett första jobb i Sverige för att komma in på den svenska arbetsmarknaden. Men idag så förvägras de det, de hamnar i utanförskap. Men hur ska det gå till? Ja, när det gäller det, ja, hur går till? Man har lägre ingångslön helt enkelt. Och det, ska politikerna bestämma? Ja, det är ju, löner bestäms ju i Sverige genom fackliga förhandlingar mellan arbetsgivare och löntagarorganisationer. Det är klart, den offentliga sektorn, den politiska sektorn, är en väldigt stor arbetsgivare. Men sen det krävs ju ett samhällskontrakt mellan arbetsgivare, löntagare och staten på något sätt att komma överens. Men den offentliga sektorn ska gå i spetsen, ja, att sänka lönerna. Inte sänka lönerna för de som har jobb. Det här handlar ju om att skapa möjligheter för de som inte har jobb. Ja, det vill säga de nya som kommer in. Det är inte så att alla som är nya som kommer in måste ha detta. Men det finns en grupp här bland de som kommer. En ganska stor grupp som har mycket låg utbildning. Mm. Alltså, nu talas de om läkare från Syrien. De kommer ju få jobb så småningom. Det är inte problemet. Hur lågt vill du sänka den till? Ja, så man får jobb. Men alltså, det är klart att det går inte att peka ut en summa för detta. Men säg att ungdomar, vi tar ungdomar för det är lättare, ta ungdomar i 19-20 års åldern. De ligger naturligtvis kanske på 75% i ingångslön i Danmark och Tyskland jämfört med vad man gör i Sverige. Och där har man mycket lägre ungdomsarbetslöshet. Och det är bättre att ha ett jobb, även om lönen är lite lägre, än att gå utan jobb på socialbidrag. Bättre med jobb än en inte ha jobb. Alltså, det är bättre med låg lön. Det är bättre att ha ett jobb med låg lön än inget jobb alls. Grejen är att det finns inget samband. Det är så här att det finns mängder med länder där man har riktigt låg lön och väldigt hög arbetslöshet. Norden har skilt ut sig på ett annat sätt. Det är att det finns väldigt få delar av världen där så många arbetar som i Norden, och vi har inte riktigt låga löner. Alltså stämmer inte det som Jan Björklund säger. Och jag tycker att Jan Björklund är slarvig. Därför att du argumenterar alltid för att man ska sänka lönerna för de som tjänar lite. Spelar ingen roll om det kommer många flyktingar eller om det inte kommer många flyktingar. Du kan använda ungdomar som argument, du kan använda andra som argument. Och vad du egentligen vill, det är att de som redan tjänar lite ska tjäna mindre. Och min fråga till dig är, hur ska man klara sig? Hur ska man klara sig om man tjänar 18 000 idag? Vilket många gör. Och så ska man tjäna 14 000 istället. Hur ska man betala hyran? Hur ska man klara sig? För det har ingen effekt på jobben. Det är klart det har. Det där är ju trams, Jonas Sjöstedt. Självklart har det effekt på jobben. En av huvudanledningarna att Sverige har högre ungdomsarbetslöshet än jämförbara länder. Sen kan man jämföra med alla andra länder, men de som är jämförbara i Europa. Vi har högre ungdomsarbetslöshet än dem. Det är att Sverige har högre ingångslöner. Och det finns ju mängder av utvärderingar och forskningsrapporter som pekar på detta. Det finns fler faktorer. Att gymnasiet är konstruerat så att alla ska tvingas bli akademiker, så hoppar en stor grupp av. Men det är en annan fråga. Men ingångslönerna är en faktor. Och det är inte så konstigt. Om du äger ett snickeri och ska anställa en medarbetare, och så har du att välja mellan en 19-åring och en 40-åring. 40-åringen har yrkeserfarenhet, arbetslivserfarenhet, kan jobbet. Du vet att han kan sköta ett jobb. Och så kommer den 19-åringen direkt från skolan, kanske har hoppat av och saknar allt detta. Och så kostar de nästan lika mycket att anställa. Då anställer man nästan aldrig 19-åringen, och det är ju därför som vi har högre ungdomsarbetslöshet. Vi måste ändra på detta, tycker jag. Hur kan du vara säker på detta? Det finns omfattande utvärderingar på detta, och det är ju bara att jämföra med Danmark och Tyskland och Holland och Österrike till exempel. De har lägre ungdomsarbetslöshet. Men Jonas, jag måste fråga dig, är det inte så när vi får rapporter om 70
80% arbetslösa. Jag har mött flyktingar och invandrare som säger att det är det värsta de vet. Det är nästan värre än det landet de har flyttat från. Att ligga på soffan får bidrag istället för att de tar hellre ett jobb med lägre betalt. Ja, självklart. Alltså man måste vad säger du till dem då? Ja, man måste ju bekämpa arbetslösheten och då måste man göra det som har en effekt. Men man kan inte detta ge effekt. Nej, alltså det som Jan Björklund pratar om det är att vi ska bjuda under varandra med låga löner tills vi sänker lönen för alla människor. Och det ger inte fler jobb. Det gör att människor som har vanliga jobb blir fattigare istället. Och det är inte en lösning på problemet. Vi har länder som USA till exempel. Jag har själv bott i USA. Där tjänar folk jättelite. Folk har ett jobb, de har två jobb och de får det inte att gå runt. De är arbetande fattiga. Men det är färre amerikaner som jobbar än svenskar. Det är ditt ideal. De som är rika tjänar jättemycket. De får sänkt skatt, precis ni vill sänka skatten för de som tjänar mest. Och de som jobbar får liksom tjäna så lite att man knappt klarar sig. Men det fixar inte jobben. Och då måste vi göra något annat. Då måste vi använda våra resurser istället för att sänka skatten för att fixa det som måste fixas. Vi ska bygga bort bostadsbristen i det här landet. Vi behöver fler som jobbar i välfärden i det här landet. Vi behöver fler småföretag istället. Använder vi allt det som ni slösar på skattepengar på att lösa grundläggande samhällsproblem och ge folk vettigt betalt också så de kan försörja sig. Då har man en politik för full sysselsättning. Och man ställer inte flykting mot nej, svensk. Nej, man ställer inte ungdomar mot gamla. Alla har rätt att försörja sig. Du håller inte ett första majtal just nu, Jonas Sjöstedt. Vi försöker resonera kring ett mycket viktigt samhällsproblem. Hur personer, dels unga personer som inte får jobb och dels de som nu kommer till Sverige som har låg utbildning inte ska få jobb. Många av dem har ju inte ens gått det vi kallar för grundskolan. Skolväsendet har varit sönderslaget i flera av de länder som invandrare nu kommer ifrån. Vi kan väl fråga, vi har Jan.